För idag drar årets Järvavecka igång på Spånga idrottsplats. Många politiker och intresseorganisationer kommer att vara där. Intresset för veckan är stort, inte minst för att det är valår. 102 dagar kvar, Anders. Är det 102? Hade du inte koll på det? Bockade av i kalendern ytterligare en dag närmare. Jag ska faktiskt in på fredag och prata om att det är 100 dagar är kvar. Så att jag har en hyfsad koll, visste. Fast jag hade kanske inte huvudet just nu. Man tar ju en sak i taget. Och vi börjar ju med att Järvaveckan drar igång idag. Mm. Det här är en bild för 4 år sedan. Och ser ni vem som står här på scenen och talar? Ja, det är väl Stefan Löfven. Ja, Stefan Löfven som då var statsminister och partiledare. Och han talar förstås inte i år. Men vi tar lite om Järvaveckan då. Den har funnits sedan 2016. Man brukar säga att den kom till lite som ett alternativ till Almedalsveckan. Jag tycker inte man behöver blanda in Almedalen, för Järvaveckan står så bra på egna ben och för fram frågor, sätter frågor i fokus som kanske inte alltid är bara det som kan vara under Almedalsveckan, där det handlar väldigt mycket annat. Bakom ligger stiftelsen då The Global Village. Man pratar om de här sammanhangen väldigt mycket om inkludering som ett av de stora målen med både Global Village och också med Järvaveckan då, som man arrangerar. Man pratar om brobyggande. Man sätter lite stolthet i det här, att människor som kanske inte möts annars kan mötas under Järvaveckan. Mm. Tycker du att de lyckas med det? Ja, de lyckas definitivt med de här mötena, och de brukar själva prata om att det finns faktiskt att det här är en bra plats för rekrytering, att det är många som faktiskt har funnit varandra och kunnat starta olika samarbeten, så på det sättet absolut. Mm. Men det stora är ändå det vi håller på med nu egentligen, att man får ett genomslag, att man får ett genomslag i medierna, och det har de fått mycket för de här frågorna som man vurmar för. Mm. Och det som förstås är stort fokus på den här veckan, det är ju den politiska kalendern. Den håller, veckan håller på till på söndagen, men partiledarna talar till och med lördag. Så här ser det ut idag. Premiärtalar Johan Persson, som är ju ny partiledare för Liberalerna. Vi har Ebba Busch. Imorgon kommer Annie Lööf och Ulf Kristersson. Marta Stenevi, Nooshi Dadgostar. Och sen då på lördag så har vi statsminister Magdalena Andersson. Även Feministiskt initiativ kommer att tala på lördagen. Nu tittar man här snabbt överslag och så noterar man att det är ett parti och en partiledare som saknas. Har jag glömt någon? Ja, jag vet inte om du har glömt honom eller om han väljer att inte åka dit. Här är han ju, Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Han har ju talat flera gånger tidigare under Järvaveckan och fört fram sina idéer. Jag tittade lite på vad pratade han om då, på samma bild som Stefan Löfven där, det vill säga året 2018. Och då pratade han mycket om förskolan, han pratade om vikten av språk i förskolan. Han hade en massa förslag, det handlade om slöjförbud för minderåriga och lite sånt där. Så att han har ju använt den här veckan som en politisk plattform. Men i år så började han med att hota med att han skulle bojkotta Järvaveckan. Och så har det ju blivit också. Han har sagt nej till medverkan från att tidigare ha sagt ja. Och vad berodde det på? Där kan vi väl säga att det börjar där. Där är Ebba Busch utanför ryska ambassaden. Hon blev ju själv portad från Ellegalan. Det här är en liten manifestation. Hon hade ju en väldigt genomtänkt klädsel men blev inte insläppt på Ellegalan. Och det är ju då en ukrainsk designer som ligger bakom det här. Dessutom en person som kämpar för hbtq-personers rättigheter. Men fick då inte komma in, och det sades då att det berodde på att Kakan Hermansson var en av dem då som jobbade med Ellegalan, som hade protesterat mot att hon skulle få komma på grund av hennes uttalanden under påskupploppen. Mycket här. Jo, visst. Ja, men vi hänger med. Vi hänger med så länge. Ja, det är bra. Det är bra att ni hänger med. Då är det så att då tycker då Jimmy Åkesson då är inte särskilt förtjust i Kakan Hermansson och tycker att eftersom hon nu är engagerad i Järvaveckan, så skriver han så här på Twitter: Järvaveckan får helt enkelt välja polishataren Kakan Hermansson eller partiledaren Jimmy Åkesson. Han drar de här slutsatserna för att han tycker att hon framstår som det i vad hon har uttalat och skrivit tidigare, och det är ju att ta i, kan man tycka, men det är i alla fall hans ståndpunkt i det hela. Och det här blir spännande, om huruvida den ståndpunkten är särskilt klok att avstå från Järvaveckan ett politikerår som det här. Man kan konstatera att Ebba Busch då, om han nu tar det här från en kompis, hon kommer dit och talar redan idag. Så att hon har ju liksom inte, i varje fall valt att inte bojkotta den här veckan. Mm. Jag tror att när det gäller Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna så är det lite hugget som stucket just att vara med här. Man måste ju inte vara med som partiledare heller. Jag tror inte att de vare sig tjänar eller förlorar på det. Men det är en plattform under ett valår som man väljer att inte vara med på.
konstaterar, kan jag göra också, att han faktiskt säger nej till andra saker. Han har också sagt nej till att vara med i tidningen QX partiledarintervjuer. Det är en HBTQ-tidning. Han var med förra gången och tydligen så är han inte belåten med vad som skrevs då. Den här gången är det Laxa Lundberg som ska ställa frågorna. Alla partiledare utom Jimmy Åkesson har då sagt ja till att ställa frågor då, eller att svara på frågor om då HBTQ-frågor helt enkelt. Jag läste artikeln förra gången då för 4 år sedan här nu. Jag läste den nu häromdagen igen för att se vad är det man har retat upp sig på. Det är en rak intervju. Jimmy Åkesson förefaller möjligen vara lite dåligt påläst, men han får ju ändå fram det han tycker. Och sen så får de då i någon sammanställning 0 poäng när det gäller hur man då har jobbat med de här frågorna i riksdagen. Men man kan ändå säga att det är lite märkligt ändå, kan man tycka. För att det är ju dessutom inte samma reporter som ska intervjua den här gången. Men han väljer då verkar som det här valåret, han väljer vad han vill vara med i, och Järvaveckan kommer det inte vara. Nej. Men många andra alltså då som finns där på plats när Järvaveckan drar igång idag. Ja, massor av debatter som drar igång idag och sånt där. Och vi ska också vara på plats när det är kick-off idag. Ungdomar ska springa lopp. Så är det, Karo Björnehag är på plats då.